Hva skal til for å bli en god dartspælari? Venjing. Bare venjing og ha tål. Hvordan spiller det til at du valgte at jeg gikk til darst? Vi har alltid haft en dartskive hjemme, og så prøvde jeg å gjøre et ungdomsliv. Ja, han er dartspiller. Her på papen min er sånn hjelpevenjere, så her kommer vi. Det så fast att spela. Du större möjlighet att komma ut och pröva mera. Det till dömes kvinna och det är få kvinnor så jag slapp via landsliga kvinnor då så för Sverige att spela nu i maj. Så det är störst uppfyllelse för mig. Vi är bara nu 3 och 18 som är vildkappingar. Vi var i början av 21 och inte flera. Då var vi den 20 vänningar i mitten. Men det är ett fotbollsbord för fotboll och så som är samma där.